Carl Mossfeldt, du var här för ett år sedan. Vi pratade om framgång genom cleantech. Kan du beskriva vad det är för framgång som vi kan uppnå inom det här området? Viss framgång har vi uppnått. Vi ser hur svenska produkter kommer ut på marknaden. Det som det här mötet, de här mötena handlar om är hur vi kan få större fart på den processen. Hur kan vi få en större kraft och komma ut längre och snabbare. Och det är svårt och det tar ofta tid. Det kan spela en viktig roll att ha de här sortens diskussioner och försöka få till nya konstellationer av aktörer. Och det är ju självklart så att clean tech eller miljöteknik i vid bemärkelse kommer vara en väldigt dominerande del av ekonomin framöver. Den fråga jag har är huruvida de aktörer vi nu ser som är så att säga clean tech aktörer också är de som kommer dominera den framtida marknaden. Och vad är det säkert. Du väntar på då? Vad är det som behövs? Du måste få till vad jag kallar en kraftfull samhällsförändringsprocess. Och de får du väldigt sällan till enbart genom ny teknik underifrån. Det finns väl exempel på det kanske när ett internet växer fram och det skapar en mängd nya produkter. Och du kommer väl se sådana bitar inom cleantech också, men framförallt så handlar det om att bygga om samhället på en ganska ambitiös sätt. Det är hus, det är vägar, det är VA-teknik. Och då måste det till en kombination av politiska beslut, nya affärsmodeller. Och det är det vi måste få till på ett snabbare sätt. De unga saknas rätt mycket i den här diskussionen. Ja, de unga finns väl. Dels så sätter man ibland ett hopp till de unga som jag tror historien aldrig riktigt kan underbygga. Det finns en övertro på att det är unga som driver utvecklingen. På konsumentsidan och värderingssidan, alltså framtida, vad vill man ha för arbetsgivare och sådant, så sker det nog en förändring, tror jag. Även om det inte är påtagligt att de ungas köpbeteende är väldigt annorlunda. Risken är nog större, tror jag, att man får en för smal gruppering av intressen. För då blir diskussionen statisk. Så jag säger inte att vi är där här alls, men det är den sortens saker man måste vara medveten om hela tiden. Att hela tiden slåss för sin relevans i samhällsdebatten. Vad var ditt viktigaste budskap? Att vi måste hela tiden vara medvetna om att vad som är intressant för de som sitter här är inte alltid relevant för samhället. Utan vi måste göra distinktioner mellan det vi tycker är intressant att prata om och det samhället behöver att vi pratar om. Du måste hela tiden försvara din egen relevans i samhällsförflyttningen. Ytterst så avgörs ju det om folk vill fortsätta att komma till sådant möte och om folk vill fortsätta betala för det. Och det tror jag det finns anledning att göra. Men vi måste hela tiden förflytta oss snabbare och lära oss att förflytta oss snabbare.